Jag får en massa liknelser, bilder på min bönevandring. Hellre ett fat kol med kärlek än en gödd oxe med hat. Hellre en dag med Jesus än 10 000 utan honom. En sekund i Guds närvaro hellre än en evighet i helvete. Hellre på den smala vägen som för till liv än på en bred väg som för i fördärv. Så är det bara. Vad hjälper det om du vinner hela världen men förlorar din själ? Jesus sa, om någon vill följa mig ska förneka sig själv, ta sitt kors på sig och följa mig. Den som mister sitt liv för min skull och för Guds ords skull, han ska rädda det, han ska vinna det. Men den som vill rädda sitt liv, han ska mista det. Och då det här kommer det här ordet. Vad hjälper det om du vinner hela världen men förlorar din själ? Så det är bara. Hellre åka traktor långsamt och komma fram. Hallå. Hellre en långsam traktor på rätt väg än en snabb sportbil på väg åt fel väg. Fel håll. Ja. Så hellre traktor långsamt åt det hållet än en snabb bil åt fel håll. Så är det bara. Hellre vaktar jag porten i Guds hus än bor i det ogudaktigas hyddor. Hellre en sten bland många andra än en ensam sten i ödemarken. Hellre en kotte bland stenar och barr än en diamant i helvete. Hellre snötäckt än helt naken. Hellre en fattig man som inte ens får äta från den rikas bord. Smulor från den rikas bord. Hellre en fattig man som tigger efter bröd än en rik man som har fest och ledje varje dag och inte delar med sig och som hamnar i helvete. Den fattiga mannen Lazarus, han kom till himlen, men den rike mannen som var självisk och ogudaktig, han hamnade i helvete, i plåga, i pina. Och han insåg det först då att han hade gjort helt fel och nu är han på fel ställe och han plågas, han pinas i den fruktansvärda eld och smärta och han ropar till fader Abraham, sänd Lazarus till mig och doppa fingerspetsen i vatten så jag får dricka. Det går inte, det är en klyfta oss emellan. Men sen då, någon sände honom och varna med mina bröder där hemma i livet. Varna dem för den här platsen. Abraham sa, de har Mose och profeterna. De har Guds ord, de har Bibeln. De kan läsa och genom att läsa Guds ord och ta emot Guds ord så blir de frälsta och får komma till himlen om de tror på Jesus. De har Mose och profeterna. Läs Guds ord. Nej, nej, sa den rike mannen. Men om Lazarus då kommer till liv igen och uppstår från de döda och han berättar för mina bröder och varnar den för den platsen så ska de tro och bli... Nej, sa Abraham. Inte ens fast det döda uppstår kommer de att omvända sig. För de har ju Bibeln, de har Guds ord. De har Mose och profeterna. Så det är viktigt. Hellre en lugn bönepromenad med Jesus än en snabb resa med ett jetplan till fördärv.
Hellre åker jag med en bil i rätt riktning. En helikopter i fel riktning. Eller jetplan i fel riktning. Amen. Hellre snö som smälter och blir till vatten, levande vatten, än en rishög som bränns upp. Hellre fri än frimurare. Hellre en konstig prick som en dåre för Jesus än en odd fellow. Hellre en Guds stridsman än en tempelriddare. Hellre Guds änglar än demoner. Hellre himmel än helvete. Hellre förlåtelse än bitterhet. Mycket hellre Jesus framom allt annat. Jesus framför allt annat. Om vi har Jesus har vi allt. Om vi inte har Jesus har vi ingenting. Vi förlorar allt. Samla inte skatter på jorden där mal och mask förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla inte skatter på jorden. Samla skatter i himlen där varken mal eller mask förstör och inga tjuvar bryter sig in och stjäl. Där din skatt är, där är också ditt hjärta. Så är det bara. Oj, oj, oj. Hellre vingla till i Guds kraft än gå spikrak i religiösa, rituella, ceremoniella led. Hellre vingla omkring i Guds kraft och är fylld av Guds ande. Hellre Guds ande än demoner. Hellre Guds ande än alkohol och andra rusmedel. Hellre, ja, det finns så mycket som jag vill hellre än någonting annat. Hellre öppna hjärtans gemenskap än hemliga sällskap. Öppen, transparent, ärlig. Inget hemlighetsmakeri. Öppna hjärtans gemenskap. Öppna hjärtan för andra, för Jesus. Det är viktigt det. Hellre stormvindar från himlen än en stilla susning, en stilla röst skulle Gud ha sagt, en stilla viskning från helvete. Vi står emot djävulen, han ska fly bort från oss. Från första början har djävulen frestat människorna, skulle Gud ha sagt. Ta det här äpplet, det är gott och det är fint, det är vackert. Ta det här äpplet, inte det är så farligt. Den onde lurar oss med falska vägar, falsk lära, falska äpplen. Och säger, skulle Gud ha sagt, det är okej, det är Gud är kärlek. Ja, på tal om det så. Hellre en fattig kyrka på landsbygden än ett rikt palats med avgudar och avskyvärdheter mitt i centrum. Gud älskar alla människor, ja? Men Gud avskyr synden. Han avskyr homosexualitet. Han avskyr avgudadyrkan. Han avskyr girighet. Han avskyr hyckleri. Han avskyr högmod. Han avskyr synden i alla dess former. För syndens lön är döden. Och han vet att all synd skiljer oss från Gud. Min arm, säger Herren, min arm är inte för kort för att frälsa. Och mitt öra är inte tillslutet så att inte kan höra. Nej, det är era synder som skiljer er från mig. Säger Jesaja, kapitel 59, vers 1 och 2. Så hellre Guds dom, hellre Guds tillrättavisning och dom och upprättelse, förlåtelse, befrielse, frälsning, helande,
än ett liv i sus och dus där allt är bara okej och allt är bara så bra och ingen synd och allt är okej och wow, wow, Gud är kärlek, allt är kärlek, Gud är i oss alla, alla kommer till himlen. Hellre en smal väg på sanningens väg än en bred väg där allt är så bra, allt är möjligt. En väg som många går på men som för i fördärv. Kära vänner, hör mitt budskap här i Jesu namn och ta emot Guds ord, ta emot uppmuntran, uppmuntran. Hellre förföljelse, hån och frakt och spott och hot och tortyr än en dans på rosor där ingen tycker illa om dig. Allt är bara bra. Jesus sa så här, ve er när alla talar gott om er. Ve er när alla talar gott om er. Jesus som själv sa, jag kom med svärd, med splittring. För det här ordet jag predikar, det splittrar och det skär igenom. Guds ord är levande och verksamt, skarpar något vägat svärd och skiljer och skär igenom och skiljer. Och det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Så det ordet, vänner, det ordet blir vi hatade för, skymfade för, hånade för, föraktade för. Men min vän, håll fast i sanningen. Håll fast i sanningen. Lögnen gör det med dig bunden under slaveri. Galater 5:1. Låt ingen på nytt sätta på slavoke. Jesus säger, jag gör dig fri. Sanningen gör dig fri. Sanningen gör dig fri. Lögnen gör dig med bunden. Att vara bunden vid Kristi kors, det är att vara verkligen fri. En gång till. Att vara bunden till Kristi kors, det är att vara verkligen fri. Tänk på det. Hellre en osynlig, levande, lovsjungande fågel bland träden än en död fågel i grytan. Så är det. Hellre en skuttande hare, livslevande, fri och lycklig i ödemarken än en död groda på vägen. Hellre ett hjärta fullt med Jesus och med glädje, med rättfärdighet, frid och allt vad Gud ger. Än en hjärna full med kunskap och vishet och utbildning och besserwisser. Hellre hjärta fullt med Jesus. En enkel man som jag. Man frågar också Petrus, eller man frågar sig själv, att Petrus pingstpredikan, han var så frimodig. Den helige ande hade kommit över människorna, över lärjungarna. De var så fyllda med Guds ande, de predikade och de vittnade. Och man undrar, vad är det med dem? De är ju olärda. De är olärda människor, vad har de fått sin vishet ifrån? De har sån kunskap och vishet och de är frimodiga. Hur är det så här? De är ju enkla människor, olärda människor. Ah, så kom de på det. De kom på det. De har varit med Jesus. De har varit med Jesus. Och därför, mina vänner, blir världens vishet dårskap i Guds ögon. Världens klokhet, världens liksom bästa vissa, världens experter, det är dårar i Guds ögon. Än en gång, jag har sagt det ofta i mina videon, Jeremia kapitel 8, vers 9-10, så här. De har förkastat Herrens ord. De har förkastat Herrens ord. Vad har de för vishet? De är dårar. De har förkastat Herrens ord. Vad har de för vishet? Så hellre bli förkastad och avskydd av världen, men gå med Gud och ha Guds vishet, än att bara respekterad och omtyckt och accepterad och bekräftad av världen, men bli förkastad av Gud. Tänk på det. Går du med Gud nu eller går du med människor? Hellre lyda Gud än människor. Vi måste lyda mer Gud än människor, säger Petrus i ett senare skede. När de fick det här befallning. Predika inte namn Jesus, ni får inte predika längre, ni måste tysta. Vi kan inte hålla tyst med det vi har sett och hört. Vi måste få predika, vi kan inte hålla tyst. Vi måste lyda Gud mer än människor. Så, hellre lyda Gud och bli
hånföraktad, än lyda människor och slippa lätt undan och slippa förföljelse, slippa lidande, slippa hånförakt. Än en gång, gå med Jesus, kosta vad det kosta vill. Och hellre gå för långt, jag har gått för långt redan, jag har tappat tid och tid och liksom, och jag har gått här och predikat och berättat och har fått så många bilder, jag vill bara dela med mig. Hellre gå för långt med Jesus än inte gå alls, eller gå bara picky lite en kort stund bara. Jesus life 24/7. Jesus life 24/7. Du räknar inte vilka, hur mycket pengar du gav i kollekt eller så här, eller hur långt du gick. Tvärtom, så om någon ber dig gå en mil, så gå två med honom. Om någon ber dig få din kappa, så ge skjortan också. Så att vara generösa, givmilda, ge som gåva vad ni har fått som gåva. Det finns många, många berättelser. Och på tal om ordspråk här nu, så läs ordspråksboken. Det är ju den bok som, där det finns många ordspråk och Bibeln är full med sanningar och verser och ordspråk. Till vår kunskap och befrielse, till vår det här, att vi ska bli upplysta och få rätt förståelse vad det handlar om. Så följ Guds väg och fly bort från djävulens väg. Alla allmänliga finurliga smarta liksom försök att få det bort från vägen. Håll fokus på Jesus. Hebreer 12. Gör dig av med allt som binder och förstör och bromsar upp din framfart. Gör dig av med allt sånt. Hoppa på i bilen och åk med Jesus. Framåt. Amen. Woo! Vi ska trotsa djävulen. Hellre sitta ner om den onde säger stiga upp. Hellre stiga upp än sitta ner. Ifall djävulen säger sitt ner. Så trotsa det onda. Gå emot det onda aktivt. Ge inte djävulen något tillfälle. Och för att orka med allt det här. Det är inte att du måste ta dig i kragen och bli en bättre människa. A better person. A good person. Det handlar om att du ska dö bort från dig själv och låta Jesus få vara mer och mer, eller större och större i ditt liv, viktigare och viktigare i ditt liv. Se på honom så ni inte tröttnar och tappar modet. Hebreerbrevet kapitel 12, vers 1-3. Håll blicken fäst vid Jesus så ni inte tröttnar och tappar modet. Oj, kolla här. Ett stackars bananskal. Jesus sa, han har kommit för att söka upp och frälsa de förlorade. Så är det. Vi ska rädda de som är förlorade. Tack Jesus för att vi får komma till dig och välsigna oss till välsignelse, att vi i vår tur rädda dem som går vilse och går förlorade. Det är vårt uppdrag, Herre. Gå med dig. För du har kommit inte för att bli betjänad, utan för att tjäna. Och är ditt liv till lösen för många. Du har kommit här för att lära oss hur vi ska leva. Du har kommit för att söka upp de förlorade. Djävulen struntar i de förlorade. Han vill tvärtom att så många som möjligt ska gå vilse. Och göra allt han kan för att lura, locka och bedra och stjäla, slakta och döda. Men jag, säger Jesus, har kommit för att ge liv i överflöd. Så min kära vän, som Jesus, ska vi också söka upp de förlorade. Rädda dem som släpas till döden. Inte dra oss undan den som staplar till avrättningsplatsen. Läs ordspråksboken 24:11-12. Viktiga ord. Vi visste ingenting. Ni visste visst. Ni visste precis vad de frågade, men gjorde ingenting, säger Jesus. Jag ser hjärtan. Jag känner hjärtan, jag tankar. Och jag ska döma var och en efter hans gärningar. Läs ordspråksboken 24:11-12. Ja, så hellre
hellre ett bananskal på vägen som någon bryr sig om och tar hand om än en bananklase full och frisk i butiken som ingen bryr sig om. Som ruttnar och går förlorad. Du fattar. Hellre motvind i rätt riktning än medvind i fel riktning. Hellre hissa segel fast ingen vind finns och vänta på storm än att sitta och göra ingenting. Hellre bygga en båt på torra land som Noah och få kritik för det än att lyda människors goda råd. Bygg ingen båt, det kommer ingen vatten, du är dum i huvud. Bygg den båt du ska bygga vad människor än säger, om det kommer regn eller inte. Lyd Gud. Amen. Och orkar du inte gå själv, orkar du inte gå själv, det finns bara ett par fotspår i sanden. Så det är bara det tecken på att Jesus bar dig genom de svåraste passagerna. Precis som traktorn här. Traktorn här. För veden hem. Och så en svår sak. Hellre hugga av ett finger och komma till himlen utan det fingret än att ta alla fingrar i behåll och sluta i fördärv. Hellre riva ut ett öga och komma till himlen än med båda ögonen i behåll hamna i helvete. Hellre hugga av ben. Det här alltså handlar om att göra sig av med synder, att sluta upp med sånt som är i vägen. Sluta upp med sånt som ett hinder för dig att komma till himlen. All synd skiljer från Gud, som jag sa tidigare. All synd. Så hugg av de synderna. Sluta med de beteendena. Beroenden, synder, vad det än vara må. Så riv ut det öga. Hugg av det fingret. Hellre komma till himlen med en fot än med båda behåll och hamna i helvete. Det är en bra bild det här som Jesus berättar om. Och jag önskar dig och mig och oss alla Guds välsignelse, frimodighet, kärlek till det första, kärlek, vishet, frimodighet. Det här tre, kärlek, vishet, frimodighet. Att vara det redskap vi ska vara här i världen, Kristus doft, Kristus brev, salt och ljus, och inte dra oss undan. Hebreer 10:38-39. Dra er inte undan. För om du drar dig undan så är du inte längre till glädje för mig, säger Jesus. Tänk på det. Och var uppmuntrad och känn dig upplyft och uppmuntrad, bekräftad. Men också ta emot rättavvisning ifall du lever i ljumhet, i kompromisser. Så ta Guds ord på allvar på nytt. På djupare allvar än förut. För Herrens ögon överfar hela jorden, som jag sa i ett inlägg här tidigare. Herrens ögon överfar hela jorden för att bistå dem med kraft som ger sig hen till honom. Så vi är sådana som ger oss hen till Herren. Vi hänger oss och vi överlåter oss i Guds händer. Och ett ord jag har tuggat på här hela vägen, jag har bett också och gått här och funderat, så är Saltaren 37, vers 4-5. Det går så här. Ha din glädje i Herren. Ha din glädje i Herren. Ha din glädje i Herren. Han ska ge dig vad ditt hjärta begär. Överlämna din väg åt Herren. Förtrösta på honom. För han ska göra det. Ta emot det här Guds ord i Jesu namn. Psaltaren 37, vers 4-5. God bless.